Nu är det så att jag behöver nog be dig att inte komma. Jag har sörjt klart. Sista jag behöver är folk som gråter och beklagar sig. Jag tar del i sorgen. Ylä pappa din ensam. Så tror han att han kan bete sig hur som helst. Elämää kuoleman jälkeen. Elokuvateattereissa